vilken dag det är idag. Hon svarar, jag vet inte, jag vet inte vilken dag det är idag. Så jag frågar vilken månad vi har nu. Hon svarar, jag vet inte, jag vet inte vilken månad vi har nu. I Marias ögon finns en värld, inget är förbjudet där. Jag lämnar allting om hon säger när. När hon kommer, när hon kommer. Så jag frågar vilken årstid vi har nu. Hon svarar, det är sommar, det är sommar, det är sommar vi har nu. Marias ögon finns en värld, inget är förbjudet där. Jag lämnar allting om hon säger när. När hon kommer. När jag visar hennes namn, när jag visar hennes namn, så om sommaren är svår. Sommaren är svår, svår i år. I Marias ögon finns en värld, inget är förbjudet där. Jag lämnar allting om hon säger när.